Sådär. Välkommen till ett nytt avsnitt. Det är ju dagen med stort D. Skoterns dag är här. Och det är ju ett fantastiskt skoterns dagväder. Har varit lite lätt snöfall på morgonen och några få minusgrader. Så att, riktigt en fantastisk dag. Och som säga, en start på den nya säsongen. Så det kommer bli skitspännande. Och jag tänker att ni får hänga på lite grann under skotens dag här på Yamaha Center Umeå, så att häng med när vi förbereder sig. Klockan är snart slagen 10 och då kommer alla besökare, så att häng på så kör vi. Nu är jag och ställer fram här nu, rattar i traktorn i vanlig ordning. Ja precis, jag säger det, en sån där jag ska ha nu, så att absolut. Jajamän. Jo, men hon ska börja sig tid. Det ska börja sig tid. Jajamän. Ja. Jo, nu är det dags för att försöka få framtiden. Ser vi dem lilldottern också. Förhoppningsvis. Vi kör skoter. Går det? Nu är det roligt! Oh, det är bra!